spyor och krossat glas. Nu ber Vin & Sprit om ursäkt för sin fest. Inte bara Beatles, nu kommer de svenska popstjärnorna med sin nostalgitripp. Stina och Lennart flyttar till lördagar och tar med sig just det. Och Nordman med purfärsk singel, rock- och countrydrottningen Katie Lang, en svensk bondbrud. I manegen även Henrik Schyffert och brasilianska skandaltidningen A Noticia som blandar dagens lik med att låta ut horor till läsare. Stina och Lennart, lördag klockan 9 i TV4. Det är vår på Skansen. Barnen ser när älgkalven Svea tar sitt första stapplande steg. Och Bambi kommer bara en dag gammal till barnens djurpark. De som måste avlivas, det gör vi normalt här. Kalla fakta om djurparken när karusellen har stannat. Söndag 20:09. Den 7 september i år gjorde Anneli Möller och tre maskerade personer intrång i GE Mattimports lagerlokal. Anneli Möller och tre andra aktivister bryter sig in i en mattimportfirma. De kedjar ägaren och visar upp honom för pressen. Allt för att folk ska få upp ögonen för barnarbete vid matttillverkning. Kan det någonsin vara rätt att bryta mot lagen och skada andra? Vad säger lagen? Och vad säger moralen? Lag och moral om civil olydnad, onsdag klockan 9. Från ICA-handlarna. Cannelloni Macaroni, är det verkligen möjligt? En samling med Lasse Holms allra bästa låtar genom tiderna. Den här kommer du väl ihåg? Just det, Carola med Främling, och det är bara en av alla de låtar som gjort Lasse Holm till Sveriges mest kända och framgångsrika låtskrivare. Det här är Black Jack med Inget stoppar oss nu, och inget stoppar dig från att bli ägare till den här nya samlingen. Där är Louise Marvingarna en annan av 20 topplåtar som samlats på denna stjärnspäckade CD. Dessa låtar som ofta hamnat i Melodifestivalen eller klättrat högt upp på svensktoppstegen. Ja, är du vaken så ring och beställ nu så får du också en bonus-CD. På denna CD finns ytterligare 14 Lasse Holm-godingar. Det är vårt specialerbjudande till dig. Special därför att CD nummer 2 bara kan beställas via TV-shop. Den finns alltså inte i affärerna. Ring TV-shop på 077 114 14 14 och försäkra dig om detta specialerbjudande. Du ger mig bra. Medlem i CD-klubb. Första CD:n blir din för en krona. Ring 040 21 11 70. Tusentals barn står ensamma i krigets kaos. De behöver hjälp att komma vidare. Med livet och själen i behåll. Du kan ge dem den hjälpen via Rädda Barnen. Ring in ditt bidrag 020 52 52 00. Vem ska bli segrare i detta spännande parti? Det var hon som vann, han fann sin överman. Ta Toy och skaka han. Bli frisk i mun med Toy. Vi ville ge dig världens godaste chips. Så vi tog de bästa potatisarna och de vackraste blommorna. Skapade något helt unikt.
Estrellas solroschips. Friterade i solrosolja. Det här är Gunnar och det här är hans hushållskassa. Att betala med ICA kundkort är nämligen lika enkelt som att använda en bankautomat. Det räcker med en enkel knapptryckning i kassan. Första schampot med glukasil. Ett naturligt ämne som stimulerar hårets enda levande del, roten. Organics stärker håret ända från roten så att det ser strålande friskt ut. Fullt av liv och volym. Organics från Elida Hair Institute för ett starkare hår som ser friskare ut. Dö. Kan du tänka dig? Igår kom Conny hem i full fart, rakt på garaget, tryckte sönder hela dörren. Det var ena typ han inte hade bilen med sig. Så verkliga att du inte tror dina ögon. Med ett ljud som på bio. Philips nya TV med Dolby Pro Logic förvandlar ditt vardagsrum till en biosalong. Philips hemmabio. Socialdemokraterna fortfarande utan ny partiledare och opinionssiffrorna fortsätter att rasa. Våldsverkare fick tillstånd att ordna morgondagens nazistdemonstration i Göteborg. Spåkärring, framtidsyrket nummer ett i dagens Ryssland och det kan bära ända till riksdagen. Nu dopar sig svenska ungdomar för att gå ut på stan och slåss. Och så hoppar svenska 60-talsbanden på nostalgitrippen. Se nyheterna med lite stund. Tipslördag. Hemmamatch för serieledande Newcastle. Som möter Leeds med Jeboa och världsspelaren Thomas Brolin. Tipslördag, lördag klockan 3. Varför sa du så här till Alva? Va? Du sa att Kai tog på dig skjortan. Om jag sa fel. Välkomna till kvällsandakten. Jag tänkte inleda med att läsa ur Matteus evangeliets 7:e kapitel. Jag kan inte vittna. Låt oss kalla det semester. Ta semester, Kai. Tre kronor, onsdag klockan 8 i TV4. Var med och fira korandet av Sveriges Lucia med René Nyberg och Rickard Sjöberg. Med Ace of Base. Med Eva Dahlgren. Och med Roxette. Välkommen till Läckö slott. Första advent i TV4. Thank you.
Ska hon börja nu? Eller nu? Börja pensionsspara nu, innan det är för sent. Ring 020 61 10 00. About flying, of course, is arriving safely. But after that comes the personal service, the attention that one gets from the time you check in until you arrive at your destination, feeling welcomed. Hej, om du köper en påse lördagsgodis så kan du utan att fylla i en enda kupong vinna miljoner på Lotto, Måltipset, Stryktipset och Joker. Säg bara lördagsgodis och du kan vara miljonär. Toyota presenterar vinterns bästa erbjudande. Om du köper en ny Toyota 96 så får du vinterdäck och motorvärmare på köpet till samma pris som våra 95-or. Toyota, att lita på. Hans mjuka hud behöver omtanke och varsamhet. Men ketchup och såsfläckar kräver en riktig omgång. Nu finns Via Sensitive. Effektivt men ändå skonsamt. Mot svåra fläckar. Nya Via Sensitive. Utan parfym, utan färgämnen. Godkänt av Astma- och Allergiförbundet. Nya Via Sensitive. Mot svåra fläckar men ändå skonsamt. Trygg privatpension. Ett enkelt pensionssparande som passar alla. Välkommen till Trygg Hansa. Hela livets varuhus. Pröva nya miljömärkta Sun Mikro, som effektivt löser matresterna på din disk med ett strålande resultat. Effektiva Sun Mikro. Nu miljömärkt med Svanen. Onna på Siba erbjuder GSM-telefoner med kombikabonnemang för bara 500 95. Det är vår på Skansen. Barnen ser när älgkalven Svea tar sitt första stapplande steg. Och Bambi kommer, bara en dag gammal, till barnens djurpark. De som måste avlivas, det gör vi normalt här. Kalla fakta om djurparken när karusellerna stannat. Söndag 20:09. Jag träffade Janne i galaffären och nu sitter vi och stickar och dricker kaffe i stort sett varje torsdag. Nu ska du se min garderob. Jag har en enorm garderob. Nu är den här, Absolut Music 20. This could be heaven for everyone. Golden Eye, at least, or never. 19 kanonhits. Good thing for me, you finally found me. Absolut Music 20, årets hitsamling.
din skivbutik Absolut Music 20. Är det magen igen? Nej, ingen bra. Asså. Det låter vågat. Jag har testat allihop. Det verkar inte funka. Ja, det är magen igen. Det är inget bra. Ja, jag får prova dem. Pröva något som fungerar. Bevisligen. Bifilus och dofilus. Locka fram stjärnan i dig. Med nya Lux. Jag ringer upp, men får aldrig någon svar. Ringer upp. Nu har Grönvalls nya album Jag ringer upp kommit. Med Monia Sjöström och Grönvalls i absolut toppform. På Jag ringer upp visar vårt största nya unga dansband att de också är bäst. Grönvalls Jag ringer upp innehåller 14 nya låtar på CD eller kassett. Det finns bara ett problem med nya Volkswagen Charan. Du kommer aldrig att få ha den för dig själv. Du kan köra 7 personer eller göra om den till en skåpbil. Du gör succé på vilken fest som helst. Hallå! Nya Volkswagen Charan. Drömbilen. Man ska hjälpa sina grannar. En snabb repetition. Priset är en sensation. 197,9 för Charan 2,0 och 249,9 för lyxmodellen med 174 hästar. Mamma, du kan väl köpa något åt oss? Snälla mamma. Ja, men bara något litet. Men det ska vara något spännande och något man kan leka med. Glad! Men det är ju 3 önskningar på en gång. Det går ju faktiskt inte. Det går ju faktiskt inte. Jo då, med Kinderöverraskning. Kinderöverraskning är spänning, leksak och choklad i ett. Jättebra idé! Tack, Kinderöverraskning! Just det, Kinderöverraskning uppfyller 3 önskningar på en gång. So this is Christmas. Absolut Christmas. Tänd ett ljus och låt det brinna. Do they know it's Christmas? Den definitiva julsamlingen. Blue, blue, blue Christmas. Absolut Christmas. 34 jullåtar. Nu i din skivbutik. Sikta mot stjärnorna presenterades av Philips. Och Länsförsäkringar. Strax i TV4. Tillslaget. Spear och Mike Murphy drar inte riktigt jämnt. Next time I see you, I'm gonna hit you so hard, I'm gonna knock you back into the Stone Age. Where you came from. Men de får snart flera anledningar att samarbeta. Mom, I've been kidnapped. Maffians oschyssta metoder får dem att se rött. Se Burt Reynolds och Clint Eastwood i långfilmen City Heat på lördag 10:10 i TV4. Paret i kanoten, typiskt tågungdom med fart. Han som sköter skoten, han tuggar tåg så andan den är frisk såklart. Bli frisk i mun med tår. Estrellas solroschips, friterade i solrosolja. När du vill leva sunt är Kellogg's special K-frukost och motion en bra start. Kellogg's special K-frukost smakar gott, innehåller bara 210 kalorier och ger dig 3 viktiga B-vitaminer och järn. Kellogg's special K, bli av med fettet, ta fram formen. Hej, idag ska vi laga till en riktigt god pyttipanna och till det behöver vi naturligtvis prima råvaror och gott om tid. Ja visst, men om du väljer Felix Krögarpytt.